Ja, gute Werbung. Nein, davon nicht. Intressant att du fick med det. Ja, det var det ju. En liten händelse. Oh my god. Nostalgitripp. Visst är det klimatsmart? Ja, det är det. Det är väldigt klimatsmart. Jag hoppas att de gör fler rutter i min. Det är inte biljetterna här. Kan vi uttala?
spårvagnar. Ja, nu. Jo, de är kvar. Jag tittar på allihopa.